teckenspråkstolkare. Hon och Ing-Marie kommer att hjälpa er som behöver det. Förslagsvis kan man komma och sitta, det finns lediga platser här framme om det syns dåligt längre bak. Då kör vi! Ni minns säkert chocken, för stämningen för ett år sedan. Mordet på psykiatrisamordnare Ing-Marie Wieselgren uppmärksammas mycket nu i Almedalen, det är rätt. Men det är bra att vi är här. Man får inte ge efter. Vi får inte vika oss för våldet. Men välfärdens medarbetare måste vara trygga. Det måste gå att jobba med de svåra frågorna utan att utsättas för hat, hot våld. Och det är det vi ska tala om här idag. Jag heter Hedja Avellan. Jag är moderator och journalist. Jobbar som politisk chefredaktör på Sydsvenskan. Och det är jag som har nöjet att leda det här samtalet. Varmt välkomna. Och en riktigt god morgon. 45 minuter har vi på oss. Jag lovar vi håller tiden. Ni hinner till er nästa grej. Jag avbryter den sista talaren fast mitt i meningen. Tyvärr är det så. Peter Danielsson, andra vice ordförande, Sveriges kommuner och regioner. Varmt välkommen upp du. Den här rapporten, Förslag till regeringen för att motverka hot, hat och otillåten påverkan. Finns några exemplar där utanför. Den är värd att läsa, den är kort. Oerhört pedagogisk, eller hur? Säger jag till Peter som har äran att presentera. Varsågod. Tack så jättemycket och varmt välkomna ska ni vara allesammans. Du inledde med att säga några ord om Ingmarie. Det var ju naturligtvis fruktansvärt det som hände och det är något som vi tror jag alla bär med oss när vi åkte hit till, till ön den här, det här året. Men du med, håller med om att det är viktigt att vi ja, åkte? Ja, det är dit. oerhört viktigt att vi åkte hit ändå och att vi inte lär, låter rädslan stoppa det demokratiska samtalet. Det är oerhört viktigt. Men eh, om man nu tänker sig att Ingmar marie är någon, någon slags den yttersta konsekvensen så är det ändå mycket annat tyvärr som sker i välfärdens verksamheter som är av, ja, av liknande karaktär, men som inte går så långt som till ett eh, regelrätt mord. Men där det handlar väldigt mycket om hot, hat eh, och eh, ibland i vissa fall otillbörlig påverkan. Och jag, jag tänker att ni kan bara tänka er in i om ni har varit med och fattat ett lite obehagligt beslut som är ingripande i en familjs eh, Krets där man kanske har, har omhändertagit ett barn under lite stökiga förhållanden och sen plötsligt så börjar det dyka upp en person som man inte känner som följer efter en och filmar en när man går till jobbet och när man går hem från jobbet. Främmande personer finns och står utanför när man lämnar sina barn på förskolan eller skolan. Det kommer telefonsamtal som är anonyma där man får ta emot hot, e-post, sms som, som kan handla om Både en själv och, och kanske också i värsta fall ens barn och anhöriga. Och när man sedan ringer polisen och, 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 och vill anmäla detta så blir man varse att man kommer då behöva stå med sitt namn och hela sin identitet och vara med i en process mot de samma människor som, som hotar en och, och, och får en att må så, så dåligt. Och tyvärr så är det många medarbetare inom socialtjänsten som vittnar om att, att den här typen av situationer förekommer och att det har blivit värre. Och hoten har blivit mer allvarliga och de har också i större utsträckning börjat ta plats på de, de nya plattformarna, alltså sociala medier av olika slag. Och jag är säker på att vi kommer att få höra mer om det eh, strax. Här. Eh, men det här handlar inte bara om socialtjänstens medarbetare utan det handlar också om eh, människor som jobbar i, i välfärden generellt. Eh, när man gör undersökningar så pekar det också på att ungefär tre av tio som jobbar i kommuner och regioner uppger att de har vid något tillfälle blivit utsatta för hot eller våld i arbetet det senaste året. Alltså 30 procent. Och den motsvarande siffran på hela arbetsmarknaden är 13 procent. Så att det är en, en utsatt sektor. Så att säga. Och det här drabbar lärare, det drabbar rektorer, alkoholtillståndshandläggare, blåljuspersonal såklart, men också vårdar inom psykiatrin. Och det drabbar då även förtroendevalda. Och även förtroendevalda har höga siffror. Jag tror det var 28 procent som uppger att man har blivit utsatt det senaste året. Och det här får såklart allvarliga konsekvenser för medarbetarna och de förtroendevalda som utsätts, såklart, men också för deras familjer och anhöriga. Men det påverkar också våra verksamheter i kommuner och regioner och naturligtvis de som vi finns till för. för våra medarbetare de representerar ju samhällets institutioner och de behöver våga vara närvarande i alla delar av vårt land och på alla ställen. Och de behövs framför allt på de platser där behoven är som störst. Och om medarbetare inte vågar eller börjar anpassa sig och sina beslut efter hot, så är det ett direkt hot mot vårt demokratiska samhälle. Och naturligtvis så har ju vi kommuner och regioner det yttersta ansvaret för att säkra tryggheten för, för framför allt medarbetarna och deras säkerhet. Och det görs ju mycket. Det handlar om utbildning, det handlar om rutiner, det handlar om förändringar i den fysiska miljön, olika former av trygghetsinsatser. Vi samarbetar med facken, vi samarbetar med polisen såklart. Men vi behöver också fler verktyg och bättre stöd från staten för att kunna säkerställa både medarbetare och förtroendevaldas trygghet. Och för precis ett halvår sedan så skickade vi från SKR in en hemställan till regeringen strax före nyår, där vi sammanställde 14 konkreta förslag på åtgärder som handlade om en lång rad olika saker. Bland annat så handlade det om att införa ett nytt brott som vi kallar otillåten påverkan. Man borde införa det för att komma åt sånt som idag inte går att, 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 att straffa. Det handlar också om att säkerställa mer polisresurser för att stötta vår personal vid, vid svåra ärenden och om att möjliggöra för arbetsgivaren att vara målsägande istället för den enskilda eh, i rättsprocesser när man utsatts. Och här får vi säga att regeringen var, visade väldigt stort intresse. Vi var ute i media mellan jul och nyår om detta. Justitieministern var ute ganska snabbt och sa att det här är något som vi tycker är angeläget. Och bara en bit in på det nya året så hade vi också en presskonferens där både Camilla Waltersson Grönvall, eh, men också justitieministern och faktiskt också statsministern deltog tillsammans med mig eh, och presenterade då ett antal förslag kopplat till vår hemställan. Bland annat då ett, ett starkt straffrättsligt skydd för personal inom de samhällsnyttiga funktioner. Man gav också ett tilläggsdirektiv för att minska offentliganställdas utsatthet. Eh, och man vem, gjorde också eller fram ett förslag om att öka möjligheten att använda ordningsvakter i socialtjänstens lokaler och sen gav man ett breddat och förstärkt uppdrag till ett, en lång rad myndigheter, då, Socialstyrelsen, Myndigheten för trosamfund, eh, Svenska institutet och Myndigheten för psykologiskt försvar för att motverka den här desinformationskampanjen som ju har, har pågått en tid och som har stundtals varit väldigt hetsk. Och det, får säga, det var väldigt snabbt agerat och det vi hörde då från våra medlemmar och från socialtjänsten runt om i landet var att det var uppskattat, att man kände att, att regeringen eh, förstod och att det här är ett, ett stort problem att man uttalade starkt stöd och började vidta åtgärder. Men vi är ju lite otåliga också, så vi vill gärna jobba vidare med de andra punkterna som vi inte har kommit fram med. Och vi har också under hand pratat med regeringen i olika sammanhang och det arbetas vidare med de här frågorna. Och vi tänkte att det är det det nu ska handla om, bland annat det här seminariet. Både få lite, lite beskrivningar från hur det är där ute i verkligheten, men också sen kunna föra ett samtal med, med Camilla kring hur tar vi det här vidare? Vad blir nästa steg? Och hur, hur kommer vi vidare med stärkandet och skyddet för, för medarbetarna och förtroendevalda så att demokratin kan stå stark även i, i oroliga tider som det. Jag tänkte jag stanna där, som en liten mm. inflygning. Som. Det var en mycket bra inflygning, tack Peter. Jag undrar bara över en sak. Hur har vi hamnat här? Du, jobbat, du är politiker, du har, utgått från varit utsatt, jag är journalist, jag vet det. jag vet att välfärdens medarbetare är det. Varför står vi på den här platsen? Liksom? Hade man haft svaret på den frågan, så... Det, har, det är naturligtvis en väldigt komplex bild som, som ger svar på detta. Och det är en samhällsutveckling som har skett gradvis. Och jag tror det hänger ihop med en del annat i samhället också som har förändrats. Om man tar bara desinformationskampanjen i sig, så är det ju en helt ny företeelse som vi vet också inte bara emanerar från inrikes utan det finns andra krafter där ute som vill destabilisera vårt samhälle och som vill så split mellan olika grupper i vårt land. Och det där är ju helt nytt, något som vi inte hade för 20-30 år sedan. Men jag tror det här hänger ihop med andra frågor i samhället, som en misslyckad integration, ett stort utanförskap, organiserad brottslighet också. Det finns stora pengar att tjäna i välfärdssystemen, och en hel del av den den otillbörliga påverkan som sker med, med hot och hat är ju också för att tjäna pengar, för att få beslut i den riktning som man själv vill. Så att det är många faktorer, tror jag. Som, som kan man då tänka sig att de här förslagen till åtgärder också, det är sätt att hantera situationer, det är verktygen här och nu, men det behövs någonting mer än Kalla det kulturförändring, eller vad skulle du säga? Så är det. Jag tror vi kommer, vi, vi, tyvärr så är det så att vi behöver se en, en, en förändring av, av det svenska samhället. Vi har haft ett, ett samhälle som egentligen varit uppbyggt kring att det har varit ganska lugnt och, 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 och stillsamt i det här landet. Vi har inte haft så avancerad och, och, och tuff miljö, um, vilket gör att vi nu kommer behöva ställa om hela rättspolitiken och det pågår ju just nu. Och Det, det måste ske parallellt med att vi, vi stärker um, socialtjänsten och andra medarbetares möjligheter till, till skydd. Um, för det är de som står där längst ut i, i, i linjen, och måste våga stå upp för de tuffa beslut som behöver ske. Och det här är ju en del också av hela trygghetspolitiken, så kan inte socialtjänsten stå upp och, vara och göra sin del i det förebyggande, så kommer vi heller inte lyckas med de mer repressiva åtgärderna, som sker nu med, med domstolar och polisens kraft. Så det här är viktigt att det här går tillsammans. Jag ser också fram emot, jag vet inte om Camilla kommer att nämna det, men den nya socialtjänstlagen som kommer att öppna upp och göra det möjligt på ett annat sätt att jobba förebyggande tidigare. Och kanske också kan lyfta bort en del av den värsta byråkratin så att man kan få jobba på riktigt med, med människorna och, och problemen snarare än en dokumentation som det är väldigt mycket fokus på just nu. Tack Peter. Då återkommer vi till det. Och jag ber Karen Karin Alstad som är en av socialcheferna i Göteborgs stad. Välkommen upp, Karin. Tack så mycket. Hej, då. Du är då en av dem som jobbar i den här verkligheten som vi talar om här, där hat, hot och otillbörlig påverkan har blivit vardag. Hur skulle du beskriva, hur ser det ut hos er? Ja, men vi har en, en ganska ansträngd situation, och socialtjänsten har ju inte varit liksom befriad från hot och hat, och, och kanske även våld tidigare, men det har, ju, det har ju blivit på ett annat sätt nu, i och med desinformationskampanjen, digitala medier och så vidare, så att vi ser ju att det har liksom eskalerat under, under en tid, och det innebär ju att våra medarbetare känner ju sig Eh, ah, de känner sig otrygga. Eh, desinformationskampanjen har ju eh, dragit igång ett, ett rev där också Ska vi, medarbetare kort, har blivit... Förlåt att jag bryter ja. dig, men desinformationskampanjen, det här LVU-upproret, upp, mm. kan du börja beskriva vad det är? Jag är inte helt säker på att... Ja, då den här kampanjen skäna. som startade då mot socialtjänsten, det finns väl olika... Eh, ah, det har ju gjorts en rapport från <laughs> Försvarshögskolan som har beskrivit det här mer i detalj, men Eh, där eh, man har delat, då, både nationellt och internationellt, på olika medier, att eh, socialtjänsten då skulle kidnappa barn och så vidare. Eh, och det har ju varit ett, ett drev som har spridits i hela världen. egentligen. Mm. Och Det har ju påverkat våra medarbetare väldigt, väldigt mycket. Eh, och det har också <coughs> inneburit att eh, vi har haft demonstrationer, till exempel, eh, där man liksom går emot socialtjänsten, att vi kidnappar barn. Och, och det har varit väldigt mycket fokus på, på LVU. Sen gör ju socialtjänsten väldigt, väldigt mycket gott arbete som handlar om, om helt andra, så alltså öppna insatser, vi ger stöd till familjer och, mm, och, och, och så där. LVU är en liten del, men det har fått väldigt mycket fokus. LVU, lagen om vård av unga, och den här desinformationskampanjen som pågår här, inte minst i Göteborg mm. faktiskt, den är ju välkänd från andra länder också. Det, Norge har haft det motsvarande. I Finland har det handlat om att ryska barn skulle kidnappas via socialtjänsten och äh, adopteras bort till gaypar. Alltså, ibland med ganska bizarra äh, övertoner. Och det är det som, som ni, ni hamnar mitt i, i denna smet. Äh, hur påverkar det de som jobbar med de här besluten? De var ja. rädd? Alltså, det är ju, i, I vissa fall blir man ju rädd. Eh, när det har varit då kanske mer regelrätta hot. Eh, Hur kan men, de hoten se ut? Eh, ja, det har ju lagts ut på, på nätet med namn och bild på medarbetare. Att eh, ja, du ska få se vad, vad vi kan göra och så vidare. Eh, och Sen är det ju mer subtila hot som man tar emot. Det är en ganska... Det kan vara en ganska aggressiv liksom, retorik mot socialsekreterare. Um, så att det är det som påverkar. Uh, skillnaden nu när det ligger ute och sprids på nätet är ju att, <coughs> ursäkta, att man inte riktigt vet varifrån hotet kommer. Om det är den, den här um, enskilde um, ja, klienten man har uh, kontakt med eller om det är någon annan. För det man misstänker att det orkestreras i en större kampanj? Ja, eller? precis. Mm. Och vi har, det är mer systematiskt nu med organisationer. Karin, eh, som <coughs> arbetsgivare, vad gör man då? Ja, vi försöker ju <coughs> stötta våra medarbetare så gott det går. <coughs> vi har skapat... <coughs> Ursäkta mig. <coughs> det är lugnt. Det är morgon, vi har inte alla mm, vaknat det är med rösten. Det är eh, vi, har skapat, vi har förstärkt vad gäller vårt säkerhetsarbete och eh, har, håller på att skapa en, en egen organisation, eh, mm. eller en egen enhet kan man väl säga, som jobbar med, eh, med säkerhetsfrågor. Vi försöker jobba mer förebyggande. Eh, vi jobbar tillsammans med de fackliga representanterna, eh, jobbar med eh, vårt eh, systematiska arbetsmiljöarbete, vi har tagit fram riktlinjer och utbildningsmaterial, där vi jobbar och utbildar medarbetare i det som handlar om otillåten påverkan, vad man kan göra, hur man kan identifiera påverkansförsök, vad det finns för stöd och så vidare. Så vi jobbar väldigt aktivt. Vi har också haft en utbildning i vår förvaltning för medarbetare, tillsammans med Polisen just kring de här frågorna alldeles nyligen. Så att vi... och, och, och vad är kärnan i det? Vad gör ni tillsammans med polisen? Hur ser samarbetet ut? Vilka stöd får ni? Just i de frågorna så har vi ju haft en gemensam utbildningssatsning. Sen har vi ju samverkan på strategisk nivå tillsammans med polisen. Och vi kommer ju behöva jobba ännu mer ihop i de här frågorna. Jag tänker på strategisk nivå så är vi nog överens om vi kanske var, var vi, att, att, att vi behöver stötta varandra och hur vi ska jobba. Men när det kommer ner på så på golvet så är det ju inte riktigt eh, på samma sätt. Eh, vi gör ju polisanmälningar, men det är ju inte alltid vi ser att det leder till, till ja, åtal eller att personer blir lagförhör. Så, så vad gör ni? Jag, jag är bara nyfiken. Mm. Helt konkret, de enskilda medarbetare som har att fatta de här svåra besluten, har att jobba med svåra frågor och utsätts för hot, för hat, för otillbörlig påverkan, som du säger. Alltså, Va, vad säger ni till dem? Är de konkreta, finns det konkreta verktyg, hjälpmedel, någonting man kan stötta och peppa dem med? Ja, vi försöker ju att, att förebygga det här, eh, mm. så att det ger dem kunskap hur man ska hantera det. Eh, hur ska man hantera det? Alltså ja, vad är det ni säger? <laughs> Jag försöker förstå. <laughs> ja, vi, till exempel att man inte ska försöka vara så synlig på sociala medier. Det pratar vi om. Eh, det är ju väldigt svårt. Att man inte eh, ligger ute på olika sidor, men det är ju nästan omöjligt att ta bort sig idag från nätet, utan personuppgifter ligger ju ute. Mm. Många gånger, adresser och så mm. vidare. Eh, men vi försöker få prata, ha en dialog med medarbetarna. Eh, att man ska skydda sig, att man ska ha säkra eh, möten på kontoret. Att vi har larm och sådana saker. Eh, I vissa fall, ja, vi har GPS-larm om man åker på hembesök. Eh, I vissa fall, om man har varit i utsatt situation, så får man ju med sig larm hem. Så det är sådana saker vi jobbar med då. Och, och pratar med våra medarbetare. Men det är klart att vi kan ju inte skydda, vi har arbetsmiljöansvaret, men vi kan ju inte skydda våra medarbetare fullt ut om det händer någonting. Och många gånger så, så om man gör en polisanmälan, det var precis som Peter här nämnde, så står ju uppgifterna där, du är målsägande, det skickas hem till den som har utsatt dig, du har de här uppgifterna. Mm. Karin, hur står medarbetarna ut? Står de kvar? Står de på, är de kvar på jobbet? Slutar de? Kan ni rekrytera nya? Ja, det här är ju en utmaning för oss i välfärdssektorn. Det är en jättestor utmaning i, i, inom socialtjänsten. Eh, och, eh, vi har en hög personalomsättning. Vi har många gånger ganska eh, nya, unga eh, socialsekreterare. Och det är klart att det här är jättesvårt. Eh, det är ett väldigt svårt uppdrag och i det, det sammanhanget då, så blir det ju ännu eh, tuffare. Så jag skulle vilja säga att, att många, alltså de som söker sig till oss vill ju jobba med människor. Vill mm. skapa förändring, tycker om sitt arbete och, och, och vill, <laughs> vill fortsätta. Och många gör det och är väldigt, väldigt duktiga och, och modiga. Och Andra väljer ju att sluta. Och det finns ju olika faktorer som gör att man väljer att lämna. Men det här är ju en del. Mm. Att man kan känna sig otrygg eller man får kritik. Man kan få kritik från andra också. Vi tänker att vi behöver prata gott om socialtjänsten och gott om välfärdens medarbetare, det är det som vi skulle behöva ytterligare? Ska vi, det ska vi göra, och jag tänker att det är ett ganska högt pris att, att vilja jobba med människor och utsätta för människor uh, samtidigt. Kan jag få upp Heike Erkers och Mattias Larsson, så talar vi vidare. Stanna kvar Karin är... Eh, Karin, får gärna komma närmare mig. Alla får plats, jag lovar. Vi har testat. Mm. Heike, ordförande SSR. Du känner förstås igen det Karin beskriver. Hur tänker ni på det här? Nej, men jag tycker Karin, du har gjort en jättebra beskrivning. Jag tycker jag också Peter gjorde. Eh, vi har ju valt från Akademikförbundet SSR att också säga att det här är ett angrepp mot svensk rättsstat den är riktad mot socialtjänsten, men det är en, ett angrepp mot vår demokratiskt uppbyggda eh, struktur inom eh, förvaltningsväsendet, och därför är det så att jag tycker Karin, våra, vi, vi, vi pratar om våra chefer också, som tar ett jättestort ansvar i att försöka reda ut och hålla, liksom upp, upprätthålla en god arbetssituation på arbetsplatsen, och det första som hände när, när det här hände i Göteborg, då fick vi ju snabbt signal från våra medlemmar, som på morgonen satt och lät, tittade i TikTok, för det var ju där det började snurra. Mm. Alltså, man ska inte börja sin arbetsdag med att kolla i TikTok om man är ute i snurr där med namn och adress. Och bli rädd att gå till jobbet, vara rädd på jobbet och gå rädd hem från jobbet. För det var ju den situationen som var. Och då tog vi kontakt med Göteborgs kommun. Vi åkte ner och då förstod vi att man på, kommun, på kommunnivå, på stadsnivå inte egentligen förstod allvaret. Man tänkte att det är ett arbetsmiljöproblem. Miljöproblem för er i Angered. Det får den lokala chefen ta hand om. Och så kan man inte hantera det här. Utan, och därför tycker vi ju också att man från politiskt håll, Camilla Waltersson, socialtjänstministern, att man väldigt snabbt tog tag i den här frågan och gjorde det till en nationell fråga, tog in berörda myndigheter som behöver in och så hitta en struktur för att förstå storheten i hela. Men det du berättar, Karin, det ytterst handlar om, hur gör vi på vår arbetsplats? Och vi gjorde en undersökning väldigt snabbt och tittade på, har gjort, följt upp den och tittat på hur det ser ut för våra socialsekterare i utsatta områden och liksom, hur uppfattar man det? Och Innan jag går in på det jag tänkte berätta lite vad den gav. så vill jag också säga att det här är inget nytt fenomen. Det handlar inte bara om integrationspolitik. För Hot och hat och bör det påverka. Det har funnits över tid. Och jag kommer ihåg På 90-talet i Angered då var det de kriminella mc-gängen som kom och sa om inte min lillebror får det här, eller någon annan då jag vet var du bor. Och Vi var jätterädda. Och jag jobbade inte på socialförvaltning eh, då utan jag jobbade på Arbetsförmedlingen eller AMI som det hette på den tiden. Och jobbade i samverkansprojekt. Vi vågade inte gå till jobbet. För mm. de stod utanför. Med sina MC-västar och vi fick liksom förstod att det här är det liksom farligt. Vi ja, har en annan del... Är ja, förlåt, vad lärde man sig av det? Ja, man lärde sig... Alltså, man blir ju väldigt skyddslös i sin profession. Mm, det och jag. Man har inte redskapen för att hantera det. Och det här var på 90-talet. Nu har vi ju mer erfarenhet. Vi jobbar mycket mer med systematiska arbetsmiljöarbete. Vi har verktyg att, att här, vi behöver prata om de här frågorna. En erfarenhet jag hade då det var att man ibland också trodde och tänkte att man själv hade gjort fel. Det kanske är något hos mig som gör att det här väcks hos dig. Mm. Och det här professionella hantverksarbetet behöver man ju också liksom upprätthålla och ha, ha en dialog kring. Och jag tycker ni gör ett jätte, väldigt starkt arbete. Men sju av tio av våra socialsekreterare säger i de utsatta områdena att de har varit utsatta för indirekt eller direkt hot och nära 4 av 10 säger att de har blivit utsatta för hot och våld de senaste åren. Och då är det alla typer av områden, inte bara de utsatta områden. Men det som är riktigt allvarligt, som vi faktiskt inte nämner här, det är att 7 säger att det har lett till att man inte har att man har undvikit att ingripa enligt LVU. Det betyder att barn barnen som drabbas. och barnskyddsfrågan får ju aldrig ge vika för ett hot. Ett barn får ju inte hamna Liksom utsättas för något negativt, därför att professionen är rädd. Så det här är ju ett allvarligt, en allvarlig situation. Men vi har en annan, vi tittar ju på olika delar Vi tittar ju också på hot och hat gentemot fackliga företrädare. Och det är ju också Fackliga företrädare, våra, våra lokalfackliga har ju ett jättestort ansvar att vara ett membran och ett stöd till chefer, men också gentemot medarbetare och kunna jobba med de här frågorna. Om de också uppfattar sig hotade, då har man ju liksom fullständigt osäkrad... Eh, organisation. Och sen har vi en tredje variant. Jag viskade det lite till dig innan. Vi har också svar på att man uppfattar att man känner sig otillbörligt påverkad av lokalpolitiker. Hur? Ja, vi har ett exempel i en kommun i Skåne där man uppmanas att eh, bryta mot socialtjänstlagen. Och om man inte gör det så är det tjänstefel. Kan du vara specifik? Ja, vi har Staffanstorp som ett exempel. Där gick vi ju in eh, väldigt aktivt med, på juridisk nivå och tittade på den frågan. Men där var ju personalen väldigt rädda för att göra rätt och uppfylla socialtjänstlagen. Eh, därför att man politiskt sa att de här grupperna som kommer in ska inte ha hjälp. Och Det fanns inget lagstöd för det. Och Det ger ju en kultur på en arbetsplats av att det stöd man ska ha... Det är ju det, liksom, politikerna är ju arbetsgivare per definition. Och det sätter enhetschefen i en väldigt speciell situation, men också medarbetare. Så att vi, Det finns många dimensioner. Och jag vill också säga så att Det här är en fråga som har funnits över tid, men den har ju eskalerat nu enormt, kopplat till desinformationskampanjen. Och jag vill också säga att det är en fråga om... om det handlar ju också om svensk rättsstat. Eh, en annan... Får jag, ja. Ja, jag vill, för du ja, säger ja. att det utvecklas utvecklats över tid, och vi har Mattias Larsson här från generaldirektör på Brå, förebyggande rådet. Hur ser den här utvecklingen ut? Vad kan ni säga från, från ert perspektiv? Vad ser ni? Ja, eh, tyvärr så ser vi ju. Det är många som undersöker omfattningen av otillåten påverkan och Brå är väl tyvärr en av de som ligger lite är lite sena på det. För vår sista ordentligt jättestora utredning är från 2016. Och då visade det sig att ungefär 30 till 50 procent av alla de myndighetsanställda som vi då undersökte, 45 000 stycken, hade utsatts för någon form av trakasserier i alla fall. Och eh, vi, kan, vi kan inte följa utvecklingen i realtid, men det finns ju ingenting som talar för att liksom det har minskat. Snarare så har samhällsutvecklingen liksom man får förmoda att eh, utsattheten ökar. Och när du säger samhällsutvecklingen, va, vad är det i samhällsutvecklingen som gör detta? Ja, det är det allmänna eh, klimatet såklart, samtalsklimatet. Men också tror jag att möjligheten att snabbt sprida information på eh, sociala medier och på internet har, har påverkat eh, eh, förekomsten av eh, hot och hat. Det är lätt att sprida hot och hat på nätet. Mm. Eh, Heike, det är lätt att sprida hot och hat på nätet. Men när du talar om mc-killarna, skinnvästarna, det, det. det var inte mycket sociala medier på den tiden. Nej. Så det är något som, som har funnits. Nej, då var man ja. det, det eskalerar med ja, det. sociala medier, det, det är det ni säger. Um, vad, säger ni att, alltså, vad kommer det här att leda till? Öppen fråga till er båda, vem nappar? Hur, hur kommer utvecklingen att fortsätta? Nej, men jag det här är en tillitsfråga. Alltså här, nu stresstestar man ju socialtjänstens verksamhet. Och du lyfter det här med kompetensförsörjning. Vi är mm. djupt oroade över det. Vi är också, det är inga problem på socionomprogrammet. Det är jättemånga som söker socionomprogrammet och vill jobba med det här. Men när man väl förstår vad som kan hända så är jag inte säker på att man söker lediga jobb hos er. Eller någon annanstans av rädsla för att man kommer. Så vi har en kompetensförsörjningsproblem. Vi behöver ha kvar våra yrkeserfarenheter så att de inte lämnar. För de har ändå en yrkeserfarenhet som på något sätt också kan hantera mm. de här frågorna, även om utsattheten är negativ. Tilliten till socialtjänsten, självklart. Här behöver vi ha de goda och de bra berättelserna. Men jag tänker så här: att det allmänna debattklimatet rent generellt. Jag tänker titta på politikersamtal eller inför valet. Det har inte varit snällt mm. när man beskriver sitt sitt valprogram, man har, man har liksom tillåtit att slänga ett hårda ord kring ett antal, liksom, och det har alla gjort, och det tror jag också leder till att man som allmänhet uppfattar att det är helt okej att bete sig mm. på ett speciellt Mattias, sätt. Mattias, håller, håller du med? Ja, det gör jag. Den yttersta konsekvensen såklart av otillåten påverkan, det är ju liksom att vårt samhälle skadas, så att vi får liksom en sämre socialtjänst, får sämre myndighetsbeslut, för folk är rädda, och eh, otillåten påverkan kommer ju också ett, gör att politikerna tvingas att svara med ökad repression, med mm. straffskärpningar och mm. annat. som ju liksom, typiskt sett, ja, Vi får helt enkelt en sämre förvaltning mm. av det här. Och det, därför är det väldigt anläggligt att, liksom, att jobba mot otillåten påverkan. Jag tror Karin var inne på ett bra spår här, för hon pratade om Eh, arbete om mm. arbetsmiljöarbete. Och jag tror att liksom, i vår undersökning som vi gjorde, vi följde upp den med en, en handbok om hur ska man motverka otillåten påverkan? Får ni kan gärna läsa förresten, jag ska göra reklam för den. Mm. Men i den så eh, poängterar man eh, vikten av gott ledarskap. Mm. Bara det att man liksom pratar om frågan, tar upp den på arbetsplatsen mm. och liksom att cheferna visar empati mot sina medarbetare som är utsatts för eh, otillåten påverkan gör jättemycket. Mm. Så att där har du där är det någonting på spåret, Karin. Mm. Ja, men det jobbar vi jättemycket med. Mm. Vi har dialog och, och, och pratar om det. Men vad är detta? Vad är det jag blivit utsatt för? Mm. Mm. Så att det, är, det är jätteviktigt. Hittar man den handboken på er sajt? gör man. Ett gott tips där. Uh, vad är den största faran om vi inte lyckas göra något åt det här? Ja, det är ju att... Uh, vi får sämre socialtjänst och att pengarna inte går till att ge stöd till folk utan går till att skydda medarbetarna och, och att vi får liksom en kanske mer en, en socialtjänst som inte är lika personifierad. Man kanske liksom tar besluten längre bort från människor för att man ska skydda dem. Avidentifierar liksom människor att kontakterna blir sämre mellan. Mellan socialtjänsten och medborgarna. Största faran. Det första, största faran är att samhällets sista skyddsnät själv behöver ett skyddsnät för att överhuvudtaget överleva. Och då är det fritt fall. För Socialtjänsten är samhällets mm. sista skyddsnät. Nej, jag största håller med. Det är, den största faran ja. är att vi är den sista. Det är vi som skyddar de mest mm. utsatta grupperna. Mm. Så att Det är liksom, ja, kommunens yttersta ansvar att skydda de sårbara grupperna. Mm. Och Om inte socialtjänsten har medarbetare som jobbar med de här frågorna, och kan stötta mm. barn, familjer, mm. våldsutsatta. Mm. Så då, är det, då är vi illa ute. Mm. Så att, äh. Nu vill jag fylla scenen ytterligare. Om ni kommer i någon riktning, så ber jag Peter Danielsson komma upp på nytt, och säga välkommen till Camilla Waltersson Grönvall, moderat socialtjänstminister. Varmt välkommen. Um, Tack. Kan vi få den? Är det jag som ska få fram den? Kanske själv? Mm. Där. Peter um, talade om Camilla, om åtgärder som regeringen re, Regeringen tog emot rapporten uh, välvilligt och har gjort en hel del. Uh, enda saker är gjorda, enda saker är på gång av de 15 förslagen. Det här är åtgärder som föreslogs som regeringen ännu inte har vidtagit. Jag tänkte vi skulle prata Alldeles kort om dem. Om du heter från SKR sida, vad skulle du säga att är mest angeläget på den listan som ännu inte har hänt? Det är många saker som har... Till exempel det här nya brottet som vi har velat föreslå om otillåten påverkan är en sån sak och vi tänker att man skulle kunna titta på det här nya brottet stalking, stalkning heter det på svenska tror jag, som skulle kunna vara en liknande typ av lagstiftning så att säga, så att man kan skydda även för sånt som idag inte är egentligen otillåtet, att stå utanför någons bostad eller följa efter och så. Det är en viktig sak. Sen är det ju en, en mängd olika saker. En del är ju lite mer lågt hängande frukter, till exempel förtroendevalda. Idag har inte kommunerna ett ansvar för förtroendevaldas säkerhet och det, det är inte ofta vi från Sveriges kommuner och regioner ber om uppdrag och så, men i detta fallet så vill vi gärna ha det ansvaret. Sen vet vi att ofta så gör ju kommunerna ändå insatser för att skydda förtroendevalda som utsätts. Kan, kan du beskriva, alltså, i, i realiteten, vad I det, det här? I realiteten så har vi ett ansvar för de som är medarbetare i våra verksamheter. Då har vi ett ansvar för deras arbetsmiljö och vi har ett ansvar för deras säkerhet. Men det finns inte inskrivet ett sådant ansvar för de förtroendevalda. Så att det har hänt i några sammanhang, bland annat i en, en Stockholmskommun här runt, runt Stockholm, som där en förtroendevald blev väldigt utsatt. och I glappet där mellan att polisen kom in så var det en frågetecken, vem ska betala för de insatser då som behövdes de första veckorna? Så. så Där skulle vi vilja ha en, en tydlighet. Då. Fast I praktiken så gör ju de flesta kommuner insatser i alla fall, men det är en sån här väldigt lågt hänga frukt. Och En annan är ju att eh, ni på bra skulle kunna få uppdrag och, och, och också tagga den här typen av brottslighet så att man får upp den lite tydligare. på Hur, hur, hur vanligt förekommande är den? Vi har ju det till exempel när när det gäller äh, hatbrott i övrigt mot, mot, mot personer, som till exempel gay och HBTQP hur, hur personer, och så som mm. markeras det ju särskilt. Här borde man också ha ett, någon form av markering hos polisen, äh, och era register kring äh, den här typen av demokratihotande brottslighet. Vad är det som mm. en sak, som mm. rent mm. praktiskt skulle vara görbar? Att tagga det? Ja, vi har ju fått ett uppdrag av regeringen, att titta på förekomsten av Otlåten påverkan både mot förtroendevalda och eh, vissa delar av förvaltningen. De delar som ja, socialtjänsten nämns ju som ett eh, exempel i regeringsuppdraget. Men vi, också, vi ska också ha, undersöka vilka verksamheter som är mest sårbara för otillåten påverkan. Då kan man ju liksom fördjupa sig även i andra. Så delvis har vi redan i uppdraget att titta på förekomsten och eh, omfattningen och vad man kan göra åt det också. Sen. Eh, kan man naturligtvis göra mer. Och vi har ju. När det gäller politikerna så har vi politikernas trygghetsundersökning där datainsamling pågår nu. Så där får vi också en bild av hur det ser ut med en påverkan där. Men visst, vi har väl inte stänga någon, någon dörr till till SKR? Mm. Nej, vem vill det? Nej, <laughs> det vore väl bara dumt. Uh, Camilla åtgärder som ännu inte har vidtagits av de här. Är det något som redan ligger i pipeline? Hur, hur ser regeringen på de här förslagen? Låt mig först börja med att säga att, att vi verkligen ser väldigt allvarligt på det här och det, jag, är, jag, är, jag blir väldigt glad att höra att, att alla här konstaterar att att vi verkligen har svarat upp mot de här eh, olika hemställan och att, och att vi också har inlett ett kraftfullt arbete där vi tillträdde 18 oktober kunde konstatera ganska snabbt att det fanns faktiskt inget sammanhållet arbete med de myndigheter som arbetar mot desinformationskampanjen. Det finns nu på plats sedan början av december och vi har i princip månatliga möten där också SKR finns närvarande runt bordet. Och då, då pratar vi om, om myndigheter som polisen, Säpo, Myndigheten för psykologiskt försvar, Socialstyrelsen och många av de här andra myndigheterna. Det här, bara det i sig, har gjort att det nu händer väldigt mycket mer saker. Det har ju givits ett antal uppdrag. Myndigheten för psykologiskt försvar har nu i uppdrag också att i, i, i högre utsträckning kartlägga förekomsten Och det här, precis som flera beskriver. Det här är ju någonting som inte enkom riktar sig specifikt mot socialtjänsten, utan det här är ju en, ett hot ytterst mot vårt land som bedrivs av verksamheter, av organisationer, av personer som är utanför vårt lands gränser. Och det gör ju att det här blir så, så oerhört allvarligt. Um, och där, där blir det ju, förutom att enskilda medarbetares um, arbetsmiljö påverkas på ett väldigt negativt sätt så är ju det här faktiskt ytterst ett hot mot vår demokrati och det får konsekvensen att de vi finns till för att skydda. Och jag tänker specifikt som inte minst som barnrättsminister på de barn och unga som mm. socialtjänsten är det yttersta skyddet för. De riskerar att drabbas hårt. Jag konstaterar att vi har svarat upp mot en hel del väldigt snabbt. De andra frågorna som finns med här idag, ja, det kanske är ett förfärligt tråkigt svar att lämna, men de bereds just nu i regeringskansliet. Och det, är så, och... det är inte ett tråkigt svar, det är ju alltid ett svar på gång. Men det är det, för att vi har ju inte tappat farten eller tappat engagemanget i den här frågan. utan Jag ska säga att som den som har fått vara ansvarig för regeringens arbete mot desinformationskampanjen, blir jag för varje månad som går allt mer allvarligt oroad över hur långt ut i kapillärerna det här har kommit. Senast nu så finns också utbildningsverksamheten, hela skolan, med i det här arbetet. För vi har upptäckt att det är ganska vanligt förekommande att våra barn och unga inte vågar gå till elevhälsan av rädsla för att elevhälsan ska kontakta socialtjänsten och då får man reda på att man blir omhändertagen. Mm. Alltså, det är ganska små barn mm. som som föds med den här informationen. Hur hamnade vi här? Stå. Ja, det, det undrar jag också. Vi vet ju att det har varit äh, att, att det har varit. Alltså det har alltid funnits ett stigma mot alltså det här med att att gå till SOS mm. äh, och så vidare. Äh, och, det tror jag är en del av problemet, att, vi, så att säga, vi måste höja upp socialtjänsten och socialsekreterarnas arbete. Vilket fantastiskt arbete det är! Och det är klart att för människor som kommer till Sverige, som har levt i länder eh, där man är mer van vid att myndigheten förföljer och förtrycker sin befolkning, än att man får detta unika stöd som Sverige erbjuder via sin socialtjänst. Där har det varit lätt för Um, olika um, rörelser att få fart på den här kampanjen. Uh, att bygga på rädsla helt enkelt. Uh, och där tror jag bara att ytterst, vi ska, vi ska titta på alla de här sakerna, för vi måste skydda våra anställda och de som gör det här viktiga jobbet. Men ytterst, och det tror jag att vi är överens om, så handlar det om att bygga tillit mm. och förtroende. För, för det, det här är de akuta mm. hjälpmedlen, ja, mm, men precis. det saknas något i grunden. Mm. Men jag reser runt och träffar socialtjänster över hela Sverige. Eh, och vi är överens om att ytterst så måste vi bygga förtroendet ut mot de medborgare som idag är rädda, som inte vågar uppsöka socialtjänsten fast man mm. skulle behöva. Mm. Och att, få, att stötta dem. Vi, vi har... Till exempel Myndigheten för stöd till trosamfund som gör ett fantastiskt arbete nu där vi har kopplat ihop Socialstyrelsen, Svenska institutet och dem. Så att Man gör eh, ett väldigt fint informationsarbete. Men vi ska också vara medvetna om att till exempel imamer runt omkring i Sverige, de blir hotade när, när de tar steg framåt för att också markera att svensk socialtjänst tar och kidnappar inte barn, utan när man gör ett omhändertagande då har, det för, då har det föregått som en lång process och då finns det starka skäl för, för den här sortens ingripande. Igår brändes en koran i Stockholm. Mm. Vad tror du det här gör för... Går de här två sakerna att koppla ihop? och Påverkar det vi, ja, Det vet vi. Det, vet vi att det, här kommer, det här kommer direkt. Så var det vid senaste koranbränningen, mm. att det fanns en direkt koppling mm. för hur den här kampanjen eskalerade och eh, antog nya eh, former. Eh, så det här alltså det pågår ju hela tiden. Ibland är det lite mer lågintensivt, men den här sortens händelser riskerar att få det att bryta ut och bli väldigt eh, eh, starkt och eh, mycket mer eskalerande igen på våra sociala medier. Men jag ska också säga att vi ser ju att när, sedan Socialstyrelsen av regeringen fick i uppdrag att bemöta den här kampanjen där den sprids som mest på Tiktok, mm. Youtube och Instagram så har vi också. Man får ju titta på det som är hoppfullt och positivt. Nu ser vi också att det finns äm, äm, personer, enskilda människor som som trycker ut och, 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 och svarar på det här. Men det här vet ni ju att det är intressant. sant. Sen ska jag nämna en sak om de här som finns med här, att vi ser ju att äm, det finns andra länder som har varit ganska snabba med att börja... Vi ser att det sprider sig. Det finns länder i vår närhet som det här sprider mm. sig till också. även om Sverige har varit särskilt utsatt under de senaste två åren, kan vi säga. Där man får, Ni kommer ihåg under pandemin, så kunde man direkt få upp en liten utan när det var information som var väldigt kraftigt negativa till vaccinationen av covid och så vidare. Det har även eh, andra länder kunnat vara ganska snabba med att man får upp liksom en, en informationsruta när saker och filmer sprids på sociala medier som talar om vad grunden är för att socialtjänsten agerar. Eh, där har vi nu inlett eh, diskussioner med andra länders motsvarande socialstyrelse för att se om inte vi kan börja arbeta på lite olika sätt mot de sociala plattformarna. Så det är ett exempel på att vi hela tiden arbetar nu för att svara upp mot att kunna göra situationen säkrare. du nämna säkra? något land som har varit speciellt bra på det här? Där vi ser att det skedde nästan omedelbart när det här började förekomma. Det är Tyskland till exempel. Intressant. Peter, jag vet att otillåten påverkan. Du nämnde om justitieminister Gunnar Strömmer hade du talat med detta om. Vad var hans kommentar? Men han, han menar ju att en ny lagstiftning tar tid, men att de också såg ett behov av att titta på den här frågan. Men att vi måste vara lite mer tålmodiga var väl hans budskap ja. när det gäller ny lagstiftning. Ja. Men även då andra frågor här förstår jag att ni tittar på. Ja, så att, ja. Och vi skrev en debattartikel nu, jag och mina två kollegor i SKAs presidium inför Almedalen och med anledning av den så fick jag också ett svar från justitieministern att bra vi är på de här frågorna. Så att jag upplever att, att man ser problematiken. Oh ja. Alltså, hör, de, de, de flesta punkterna ligger ju under justitiedepartementet. Eh, jag jobbar jag som sammanhållande det. minister för hela desinformationskampanjen mm. i och med att det inriktades på som en start mot, mot hotet just socialtjänsten. Men vi ser ju att det är så mycket bredare än så. De specifika delar som finns i hemställan ligger ju under justitieminister Gunnar Strömmer. Och vi hörde Mattias säga mm. att man man gör saker som SKR vill hålla sig på god fot. Vad tar du med dig? Vad kommer du att ha överst på skrivbordet när du är tillbaka från Almedalen? Vad är viktigast att göra just nu? Ja, men det är två saker som jag inte har sagt. Som om vi nu ska prata bygga tillit i socialtjänsten och få människor att känna sig trygga att komma till dig och be om hjälp. Då vill jag lyfta upp anmälningsplikten och sekretessfrågan. Att de förslagen inte blir genomförda. Det driver vi stenhårt. För det kommer att bli ett sänke för svensk socialtjänst. Och Karen till sist. Vad tar... Jag står i vägen för dig. <laughs> för det vi kan titta på dig och inte på mig. Uh, vad tar du med dig in i vardagen? Alltså vi ser jättemycket fram emot den nya socialtjänstlagen. Men jag tänker också att vi måste bygga tillit. Vi måste komma ut och komma närmare våra uh, medborgare. Men vi kan inte göra det själva, utan vi behöver stöd. Mm. Och vi ser jättemycket fram emot att de här förslagen, att det kommer att ja, bli verkställt, de här åtgärderna kommer att tas vidare så att det blir förändring. Vi har väldigt utsatta medarbetare, så att de här punkterna som handlar om, om skyddet för dem, att kommunen ska vara målsägande, det skulle vara väldigt betydelsefullt för oss. Till exempel att vi ska omfattas även av den här regeln eller riktlinjerna kring blåljus, mot blåljuspersonal till exempel. För att kunna skydda våra medarbetare. Sen är det en balansgång att komma ut, möta människor och tänka utifrån säkerhet. Så att det är de frågorna vi hela tiden balanserar. Tack det det och jag har sagt att jag tänker hålla tiden. <laughs> Förlåt Camilla, jag ser ditt finger! Jag ska bara säga att jag hoppas att vi har ett nytt sånt här seminarium om ett år, för då kan vi följa upp det här och se var vi befinner och oss Och jag vill att vi ska prata på det seminariet mer om tillit, mm. för ja. om vi Ja. Lyckas återskapa tillit i samhället så behöver vi lite färre av ja, reglerna precis, och exakt, punkterna. Exakt. Som en slutkommentar från mig. Eh, Peter Danielsson, Camilla Waltersson Grönvall, Mattias Larsson, Heike Erkers och Karin Avstad Stort tack att ni kom. Tack. Tack.